Alla beredda? Yes! Alla är beredda! Wow! Oh! It's party spark and live, y'all! Yo, yo på er och välkomna tillbaks till ännu en vlogg. Hoppas ni mår fett bra. Vi är här med Daniel, vi är här med Martina. Hallå ja! Hur mår du där borta? Fett bra! Nice, är du taggad? Wow! Wow! Daniel, det var fett länge sedan vi la en wow! Wow! Energy is on point, så hoppas ni också har energi. Och nu är vi på väg och ska hämta Jasse och hennes kompis. Hallå ja! Oj, jävlar vad högt jag sa den där. Shit! Vi ska på en fett lång roadtrip idag. Det är Jö, det är Daniel, det är Martina, det är Jesse och det är hennes kompis Jeremy. Och vi ska rätt ner till Norrköping. Och nu ska vi se vad som kommer för sig gå. Det kommer bli fett kul. Jag är fett taggad. Hoppas ni också är det. Just det, i morse så vaknade vi alla fett tidigt, fett bakis. För vi är ute igår för att våran gröna PK-ölle fyllde år. Och vi har slängt kläder idag också. Är han grön då? Olle? Olle, han är fett grön. Okej allesammans, vi är på väg att skämta Jasse och hennes kompis Jeremy. Vet du vad jag tänker? När de kommer in i bilen, jag kommer ställa kameran där. Vi säger ingenting. Ingen säger ett ord. Alla bara sitter. Vi är helt tysta. Vi är helt tysta, okej? Next scene. Gå in på andra sidan. Jättetaskigt. Okej, nu är det dags att pranka. Ingen hälsar. Ser det på er allihopa att ni tänker göra någonting. Det är inte ens kul. Ni får för det första fett sena. Oh my god, jävla töntar! Jag orkar inte. Nu ska de säkert hålla käften hela vägen till Norrköping. Hej mina kära vänner! Gud vad kul att se er! Woo! Hallå, vad länge sen! Fan vad bra det där blev! Alltså nu kom vi, bästa regi, vi trodde Jasson skulle lacka ännu mer alltså. Jag höll på lacka. Hej, hur mår ni allihopa? Oj, oj, oj. Oh god! Lägg av, det är så varmt! Hej gubben! We're all good in this motherfucking... Nice! Alltså ni är de segaste människorna som existerar på den här planeten. Så här blir det när man blir en gul och en grön liksom, det händer ingenting. Ja, liksom... Vart är min röda väska? Oh my gosh alltså, vi har stannat för ett litet snabbt tankstopp. Vi måste tänka bilpussen och köpa äpple, eller? Nej, banan. Banan, vi ska köpa banan och äpple. Oh my gosh, jag kan knappt gå mannen. Jag har fett ont. Hallå ja! Jag har fett ont. Hey. Jag trodde det skulle vara ännu mer hype. Yeah. Och bara sådär så var vi utanför Joakims Lönndelshus i Norrköping. Och det är tydligen det värsta så här hemliga projektet, det värsta produktionen där inne. Jag vet inte om det är för någonting annat, men jag får inte filma så mycket där inne. Så att jag ska försöka Jag kan inte få mer. Kom igen som energy. Jag ska försöka att filma, men jag vet inte om det kommer gå, men jag kommer göra mitt bästa. Smygis. Sådär. Jag löser. Jag har redan löst det. Kolla, jag kom fram på en sekund. Du bara ställer dig i kant. Jag kan lite vanlig vodka. Du kan få vill ha den vanliga vodkan med. Jag vill ha det som du vill ha. Jag tar det som du tar. Det ska bli ett smyr. Pepper King vodka. I want the Red Bull. Du vill ha ren vodka. Jag vill ha vanlig vodka. Jaha, okej. Vanlig vodka. Varsågod. Oj, eller? Ja. Ni hittade hit till slut. Ja, det är det. Är du bra eller? Du får väl inte det? Du får bara sånt som är hemligt. Vad menar du med det? Oj. Eller? Alla beredda? Yes! Alla är beredda! Vad är det nu? Helvete! All right, let's go Konrad! Daniel! Okej, kör som sagt. Jag kommer att sätta, jag känner det på. Nu jävlar kör vi. Man kan inte fokusera. Ja, jag vet. Man kan inte fokusera, det är det värsta bordet alltså. Holy shit. Vi börjar tur! Kör! Okej, kör då.
träffa. Rätt in. Träffa henne så studsar den tillbaka. Bra, bra. Ja då! Är det var nära. Nu är det jag. Kör. 1, 2, 3. Get that content. Get that content. Klara den. It's part of this fucking lid, y'all. Okay, it's out. We're out. We're out. Yeah! Martina! Yeah! Beer box, bitch! Daniel och Jesse, hallå ja! Kan jag tänka vad ni förlorar? Fy fan vad bra! Förlåt, men wow! Hur fucking bra var inte det här? Jag missade alla, jag satt inte den enda. Och du fick in den varje gång. Kram, fan, ni är grymma, ni är bäst. Tack så fan. Jag satt bäst. Jävlar i helvete vilken bomb. Jag vill ha kött, fy fan. Jag vill ha kött. Där är lite vegetariskt. Aha, det gillar vi, det gillar vi. Jävlar alltså. Och det var det. That's a show right there. Holy shit man, det ser ut som Macklemore. Vlad, det är dags för riktigt fiende. Kör. Oh my god, content is real out here, bro. Oh my god, alltså. All right, allesammans, det finns en challenge på tjuren. Den som klarar att ta rekordet får 1000 spänn cash av Jocke. I'm fucking on it, bitch. Daniel, jag är rädd. Jag är redo, kom igen. Ja. Slå rekordet nu. Är du redo? Fan vad lång jag är. Är det lång då? Kör vi då. Ja. Alla lugnar. Ah! Ah! Oh my god. Shit. Bra, Kostik. Jävlar vad illa jag mår. Inga snabba räddningar. Det var bra. Säg inget. Så. Alltså allvarligt, det är inget du kommer att ha nytta av. Försör en bild då. Vänta på blixten. Ja, det behövs kanske. Du kan inte vänta så jävla mycket längre alltså. Det är bara bra, tack. Det är tack så fan, mannen. Varsågod. Jävlar vad nice. Tack så fan. Hallå, ja. Jag fick en majspass. Oh my god. Vegetarian. Den är stor och gul. Det är en vegetarisk. Ja, det där är en vegetarisk. Yeah. Oh, jävlar vad varm den var. Den får 10 av 10 för att dela den med Cosby. Oh, wow, yeah, yes. Det är Project S, det är hemligt projekt. Ni får veta allt väldigt, väldigt snart. Alltså, wow, Simon, what the fuck hände precis? What the fuck, alltså, Jesus, guys. Oh, vänta, nu är ni redan blöta, eller ni kan köra en gång till. Oh, hoppa, oh, jävlar i helvete. Alltså, nu är du jävligt blöt, eller du är, eller ja. Oh. Jävligt våt. Fan vad nice. Oh shit. Holy shit alltså. Nej, jag tycker jättesynd om henne. Alltså jag tycker fett synd om dig. Nej, vad fan ska du göra? Kostik, vad hände? Du din jävel, skicka in mig rätt in i fucking vatten. Alltså lyssna, jag kastar rakt ner Kostik i poolen. Det var kallt alltså. Ah, var det kallt? Ja, som fan. Nej. Har du ombytt det? Nej, jag har inte det. Men man, jag har ombytt, du kan låna kläder av mig. Wow, alltså. Så det var genomtänkt. Din jävel alltså. Men bror, alltså, jag har 2 stycken större än dig alltså. Vad fan? Jag ska få tina dig till kväll. Nej! Det är kört alltså. Nu måste jag stå här och torka. Stå. Nej, du kommer få tina. All right, om ni undrar vad fuck jag... Om ni undrar vad fuck vi gör. Om ni undrar vad fuck jag är blöt och jävlar ditt huvud. Om ni undrar vad fuck jag är blöt, det är för att det är hans fel. Här alltså, lyssna. Sanningen är den att Martina, minsta tjej på festen, försökte kasta i Kostik. Vad händer? Jag vill inte. Alltså, jag vill inte.
Hon blinkade till mig så här, hjälp mig. Så jag lyfte upp Kostik och bara kastade i honom så här, enkelt, enkelt. Fy fan alltså, Robert han är värsta björnen alltså. Mannen, det var det att lyssna. Lyssna, det var så här, jag kommer ihåg i skolan. Alltså, alla kommer att gå i skolan liksom, jag kastade en liten boll. Kastade en liten Kostik. Det var samma sak, kastade en liten Kostik liksom. Det bara flög iväg alltså. Och det sjukaste med det här, det var ingen som filmade förutom Daniel på sin mobil. Så här kan ni få se det. Satt A, nu måste jag byta om. Och som tur är så hade Robert tänkt igenom där. Lyssna, kolla på min bil. Alltså jag har precis guldpolerat bilen. Alltså den, den är fin alltså. Den är riktigt fin alltså. Den är lin idag. Jag var beredd på att Robert gult sin bil, fin alltså, jag var beredd på att någon skulle kasta i mig ikväll. Så jag tog med mig här, min väska, wow, med allting. Så att om någon behöver ombyte. Mannen, här, wow, byxor. Wow, nej men vad fan. Oh my gosh. Allesammans, hur mår du då? Rapade du precis? Va? Fan vad mycket. Nej, nu, jag ska blogga. Hoppas verkligen att ni mår mycket bättre än vad vi gör. För att vi mår verkligen som vi förtjänar. Gud vad mycket vi och verkligen det blev nu. Men vi tänkte avsluta vloggen. Eftersom att vi är i Stockholm nu. Och nu blev det vi igen. Stockholm. Stockholm. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här vloggen. Tumma upp den om ni tyckte den var intressant och rolig och allt det där. Och så får ni jättegärna prenumerera. Så kommer jag bli jätteglad och bakis och glad idag sen när ni prenumererar. Jag kommer bli bakisglad om de prenumererar. Så gör jättegärna det. Och ni vet den här ringklockan kan ni trycka igång. Så ses vi i nästa video, I guess. And as always, do not forget to stay patient and stay positive. Och videon känns.